Ja, Kjell Nilsson, nu står jag här vid elcykelbanan när man får testa på elcyklar. Varför ska man göra det? Elcykel är grymt bra cykel nu och väldigt många har hittat elcykeln som cykel. Och perfekt pendlarcykel. Jag kan åka mina vanliga kläder. Jag blir inte andfådd och svettig. Och jag känner inte av motvinden och jag ler upp för alla uppförsbackar. Och cykeln då, som för att vara godkänd cykel, så går den upp till 25 då. Och sen slår ju assistansen av. Och det är så lagen är då. Så att man ska inte köpa den här för att man ska åka fort cykel, utan för att man ska få assistans när jag cyklar. Och vad har folket sagt, de som har testat det under mässan här? Jag brukar skoja och säga, sen de kommer tillbaka här till mig efter testningen, då brukar jag säga, det här var väl inget roligt. Och alla säger, jo det var jätteroligt. Så det är, alla har ett leende. Det är ett bästa sätt att få människor att le, och det är att låta dem prova en elcykel. Ja, det är roligt alltså. Japp, man ler. För man, sen är det svårt kanske att känna allt här på den här korta banan här inne, men kommer vi ut med lite vind framför oss och kanske en vanlig uppförsbacke ut, för då kan jag lova att människor blir glada när de provar det här. Men vilka är det som ska testa och köpa en elcykel? För mig är det många. När det här kom för några år sedan, då pratade man om kanske den äldre generationen. Men det finns undersökningar som visar att väldigt många yngre kan tänka sig ha en elcykel också. Och för mig kan alla nytta av en elcykel. Pendlar i storstäder sparar ju massa tid att åka till jobben, men, och man kan åka i vanliga kläder utan att behöva byta om och bli andfådd. Givetvis ska jag träna cykel och bli bra motionärcyklist, då kanske jag var en annan typ av cykel. Men för att transportera mig utan att bli andfådd och svettig, så är elcykeln en fantastisk produkt. Och det märks att det blir allt populärare med, eller? Ja, det gör det. Och jag läste alldeles i veckan en undersökning från Tyskland. Så att i Tyskland så var femte cykel som säljs elcykel. Så det är vi inte riktigt i Sverige, men det har ökat fantastiskt mycket de sista åren. Ja, och sen i år kommer det nog säkert bli ännu mer boom då, för att man får den här elcykelskatten tillbaka då. Som vid köp av en cykel då, så får man ju då 25% tillbaka i efterhand. Och det gör ju väldigt mycket på såna här produkter. Ja, det blir spännande att se om det blir en riktig boom här ännu mer nu då. Jag tror absolut det kommer bli. Och det syns att det är ett väldigt stort intresse för elcyklar. Det finns ju olika typer av elcyklar. Och de här vi provar här nu har varit med mittmotor. Och det är väl de som har den bästa kapaciteten. Man kommer längst sträcka och mest avancerade. Och det märks att många konsumenter här på mässan har hört talas om och läst om det här. Och det börjar bli mycket fokus på mittmonterat nu. Ja, tackar vi själv för den här informativa delen av elcyklar. Tackar, tack.